Everybody loves somebody sometime. So let's keep this party polite. Det är liksom här ganska få trumpetare, för de är så otroligt dyra. De här är lite billigare. He would jump so high, jump so high. I'm coming alone, that's how it must be. Vill ni ha det på skrift? It's up to you. Vi ska träffas på hotellet efteråt.